Den smärta jag känner eller patienten känner, den kan bara jag känna. Och då att höra och veta om att Jesus var också ensam och övergiven av sina vänner i Getsemane. Och han ropade till Herren. Vi får också i vårt lidande ropa till Herren och be om hans hjälp. Vi behöver inte låtsas vara starka, för det finns ingen försköning utav lidandet. Det är där. Men samtidigt så tänker jag att lidandet står inte bara för sig själv. För då skulle människor i de mest utsatta situationer heller inte klara av att överleva. Utan det finns i allt också någonting utöver den punkt som är lidande. Och jag märker när jag ber vid en människas dödsbett att de som man sagt, de är borta. Men när jag till exempel bad Fader vår eller var hälsat Maria, då började läpparna röra på sig. Eller när jag sjöng en psalm, då hörde man plötsligen några ljud från den döende. Det känns att Gud finns bredvid mig. Gud är mycket nära när man tar emot smörjelsesakrament. När man är döende eller man vet att de är de sista åren eller sista dagar av mitt liv. När jag föds till världen har jag min mor som föder mig fram till världen. Men det sista kan ingen hjälpa mig med. Jag dör i snäv bemärkelse ensam, även om jag har människor omkring mig. Och därför är det så viktigt att markera, Gud är med dig. Och sakramenten hjälper dig att påbörja denna resa till andra sidan jordelivet. På den här målningen som målades av Nils Forsberg 1888, också en målning som den finns på Nationalmuseum, ser vi en döende soldat, en präst, en kurgosse, en ministrant och förmodligen en gråtande änka vid sängens fot. Och den här mannen håller på att dö. Och prästen ger honom det som vi kallar viaticum, eller de sista sakramenten. Och här ingår idén om att man behöver näring för sin resa till den andra världen, så att säga. Viaticum, vi har via, väg, finns mer till det här ordet. Och det består i att man biktar sig, man tar emot den sista smörjelsen och man tar en sista gång emot Eucharistin. A reading from the letter of St. James. Is any among you sick? Let him call for the elders of the church, and let them pray over him, anointing him with oil in the name of the Lord. And the prayer of faith will save the sick man, and the Lord will raise him up, and if he has committed sins, he will be forgiven. The word of the Lord. Det finns sakrament för olika livssituationer. Början, sen när man kommer in i vuxen åldern, när man måste välja vilket liv ska jag leva. Och också ett sakrament som är knutet till, låt säga, krissituationer. Då det handlar om en hälsokris och då hela mitt jordiska liv är hotat eller står på spel. Och det kan vara sjukdom, allvarlig sjukdom, både kroppslig och psykisk sjukdom. Men det kan också vara just min dödsbädd, då det är klart. Jag har inte många dagar kvar eller veckor kvar här på jorden, utan ska snart dö. Det finns ett nyare namn som heter de sjukas smörjelse, eller sjuksmörjelsen.
och det äldre namnet, den sista smörjelsen. Varför man idag föredrar eller har efter konciliet tagit fram ytterligare ett namn, de sjukas smörjelse, det beror på att man ville förknyta det här sakramentet igen närmare till Nya Testamentet. Ogni volta che celebriamo tale sacramento, il Signore Gesù nella persona del sacerdote si fa vicino a chi soffre ed è gravemente malato o anziano. Dice la parabola che il buon samaritano si prende cura dell'uomo sofferente versando sulle sue ferite olio e vino. L'olio ci fa pensare a quello che viene benedetto dal Vescovo ogni anno nella messa crismale del Giovedì Santo, proprio in vista dell'unzione degli infermi. Il vino invece è segno dell'amore e della grazia di Cristo che scaturiscono dal dono della sua vita per noi e si esprimono in tutta la loro ricchezza nella vita sacramentale della Chiesa. Jag klarar inte det här. Hjälp mig, liksom, kom. Jag finner det djupast ner. Så. Så det är liksom när man är i den hopplösheten. Ja. Tankarna mal om natten, jag grubblar och försöker förstå. Ja. Jo, precis. Och då är man som mest öppen och sårbar, så då kan man ta emot det. Så. Och även där finns då, ja, men Jesus och det finns ett sakrament liksom, som liksom den hjälpen i den sista stunden. Om man tänker på den sjuka smörjelsen. Ja, för det är också så, jag tänker på det. Jag har ju varit så pass allvarligt sjuk så jag har fått sjuka smörjelsen. Jag har faktiskt fått det 3 gånger. Och återigen, det är lite som det här med vikten att då är det här, när det är ingen stor översvallande andlig känsla, utan det var mer en känsla av att det här är vad jag behöver för att jag vet det och för att jag vill det genom min tro. Och det betyder mycket liksom den här, alltså prästens omsorg, att jag ligger på sjukhus och det kommer en präst till mig och ger mig det här för att stärka mig. Och det, jag mår jag bättre av det? Nej, inte där och då, men det är ändå någonting som det händer något, det gör någonting med, för att jag vet att det här när du bara befinner dig i det här svåra, då du liksom bara ska på något sätt klara dig 2 minuter till, så jag minns att jag hade en känsla av att jag bara, men jag håller fast i någonting och det, liksom, jag kan bara hålla fast mig. Jag pratade med en god vän som också hade varit med om otroligt tunga saker i sitt liv, som pratade om att vi hade en väldigt liknande, att hon såg det som en bild att hon surrade fast sig vid masten. Att liksom kyrkan var ett skepp och att Gud liksom, jag måste bara hålla fast vid den här masten så att jag inte bara sveps bort. Och det här fasthållandet och att på något sätt så, att få den här smörjelsen var någonting som stärkte det. Att jag håller fast. Så. Och att alla delar av livet är liksom återkopplade eller knyter till tron eller till relationen med Gud, att det finns där i början och i mitten och liksom de viktiga livsvalen, men även i slutskedet. Man är inte lämnad själv. Nej, aldrig. Om man kanske är utlämnad så är man inte ensam. Nej, men precis. Och just här, en av mina favoritfigurer just nu, eller känner ingen figur, det är en präst som heter Henri Nouwen, och han pratar om att vår djupaste identitet är att vi är älskade. Och det är på något sätt, allt det finns i de här sakramenten, liksom i vilken situation den är, så är det att men vi är älskade. Och det är så viktigt att komma ihåg det. Om någon till exempel måste gå igenom en svår operation, då kan personen be om de sjuka smörjelse. Och de sjuka smörjelse innehåller dels syndaförlåtelsen, dels upprättelse, bön om att man tillfrisknar eller överlever ett stort ingrepp, och kan vara stärkande just i den situationen som många upplever som hotfullt. Stoff du fyller.
Jag tror att smärta är oundviklig så länge vi lever. Och det är inget fel med det. När man frågar mödrar hur det var med förlossningen, då säger de att det var en otroligt smärta, men luckan var så stor efteråt. Och här märker man att det var inte något lidande, det var smärta. Eller smärtan vi behöver rent mänskligt för vår uppfostran som varningssystem för oss. Alltså smärta indikerar någonting, nej gör inte det här, gör så här. Alltså det är någonting som ingår i livet och är en del av hur livet är byggt. Men smärta kanske blir lidande om det ter sig meningslöst. Då kanske blir det lidande. Eller någonting jag inte kan göra någonting åt. Eller jag inte riktigt ser, vad ska det här nu? Det är ett stort frågetecken, en smärta som jag till viss del kan förklara. Men den ter sig väldigt tum och verkar inte ha någon nytta. Och då blir det ett lidande, tror jag. Det som jag frågar människor när de ställer mig den frågan är, vad har hjälpt dig att leva med det här lidandet? Och då kommer de på många saker som gjorde livet ändå älskansvärt, trots det här lidandet. Och de upptäcker resurser som de inte riktigt var medvetna om. Någonting som ändå var lönt att leva vidare. Och då får det här lidandet som ofta är väldigt dominant, får en annan plats på rangordningen. Alltså rankas lite längre ner. Plötsligen rankas andra saker upp som tidigare var helt borta. Och det är en viktig ingång. Alltså inte för att förminska lidandet, men för att sätta det i sitt sammanhang. Och därmed också lite relativisera det här lidandet. Det är inte allt. Även om det kan vara väldigt på en. Ibland är det lätt att glömma att om en, bara för att jag är katolik så betyder det inte att mitt liv kommer vara en dans på rosor. Utan man kommer ju mötas av samma utmaningar som andra människor. Men skillnaden är att vi har Gud vid vår sida och vi kan liksom få den här styrkan och den här hjälpen från Gud. Ja. Kan det ha hjälpt mig för någonting? Har jag lärt mig någonting av det? Eller har jag blivit en annan människa genom det jag gått igenom? Och det är ju någonting som man oftast bara kan säga efter en period av lidande, när man har gått igenom det hela och det är förbi eller nästan på utgående. När man sitter mitt i, då är man så absorberad av det att man inte kan tänka sådana tankar, tror jag. Jag tror att lidandet kan ha en mening, verkligen, att vi kan mogna och det kan visa oss delar av vårt liv och vår personlighet kan föra oss närmare andra människor, framförallt eftersom det gör oss mycket mer mottagligt för andra människors lidande. Genom det jag själv har gått igenom och lidit blir jag känsligare för andra i liknande situationer. Och andra har mycket större förtroende för mig. Eftersom när de vänder sig till mig, då vet de, hon har ett öppet hjärta. Ett sårat hjärta. Hon förstår eftersom hon själv har varit sårad. Därför kan hon förstå mig som är djupt sårad. Och det är lite vitsen med Kristus. Och så som Hebreerbrevet uttrycker det. Han själv måste bli lik oss i allt. Gå igenom allt. Sen beskriver Hebreerbrevet det väldigt dramatiskt. Han har skrikit, han har lidit, han har blött och han var förtvivlad. Hela paletten. För att bli en barmhärtig överstepräst. Jag har fått den 2 gånger. Mm. Och jag kommer ihåg, jag fick den nu för inte alls för länge, så länge sedan. Och jag kommer ihåg, jag och min mamma åkte till kyrkan och jag var ett vrak innan. Jag hade jättemycket ångest. Jag bara grät och grät och jag sa till min mamma, tänk om jag har gjort något fel. Jag liksom, har inte förberett mig tillräckligt mycket och hade verkligen en panikattack. Mm. Och sen så fick jag det sjuka smörjelse och det var jag, mamma och prästen in i kyrkan. Och jag bara kände hur allting bara, allt bara släppte. Och efteråt var jag hur glad som helst. Jag och min mamma åt lunch och jag hade mått jättebra. Och det var så, jag reflekterade verkligen på det. Det känns nästan som att, inte som att jag spelar, men det är
så påtagligt att jag mådde verkligen så dåligt innan. Och nu mår jag så bra. Nu känner jag liksom bara en frid och ett lugn. Och jag kan andas igen. För jag... Lidande är ju inte i sig själv något gott. Inte någonting man får sträva efter. Men det händer ju. Och det är det som är så viktigt. Vi utsätts, vi drabbas av lidande. Om vi vill eller ej. Men sen har vi ett val. Vi kan förhålla oss till det. Eller vi kan fortsätta låta oss drabbas av det. Och det är en stor skillnad. Alltså jag säger, okej, nu är situationen så. Nu sitter jag i skiten och lider. Och jag gör någonting av min situation. Jag tar den. Eller jag säger, allt är meningslöst, allt är mörkt. Jag kan inget och det är slut. Det vill säga, man kan göra någonting av det. Och då blir man aktiv mitt i passiviteten. Jag har varit både i Eritrea och i Etiopien där det finns mycket fattigdom. Så märker jag att det finns mycket lidande, många som tigger, många fattiga. Men på söndagar är kyrkorna överfulla och alla är glada och alla söker tröst i kyrkan. Och det tycker jag är väldigt, väldigt fint, så att säga. Och då har man mässa liksom klockan 6 på morgonen och dömer 3 timmar. Och det är verkligen ett helt annat sätt att relatera till Gud och sitt liv, så att säga. Och det inger verkligen mycket hopp. La persona sofferente viene affidata a un albergatore affinché possa continuare a prendersi cura di lei senza badare a spese. Ora, chi è questo albergatore? È la Chiesa, la comunità cristiana, siamo noi, ai quali ogni giorno il Signore Gesù affida coloro che sono afflitti nel corpo e nello spirito, perché possiamo continuare a riversare su di loro senza misura tutta la sua misericordia e la salvezza. Som skulle hjälpa en mycket sjuk människa som hade covid-19. Han var döende. Han såg på prästen och sa till honom: tack, fader, att du har kommit.